Ja, vi ska in på en Boston-match. Vi hoppas ju kunna träffa McDavid. Han är alltså extra målis. Han är här. Han hoppar in i mål oavsett vilket lags målvakt som är skadad. Vi har fått presspass här, så jag knyter omkring det här presspasset. Det är struligt med hur man beställer. Det är bara, fattar ingenting. Här står det ju Hubdog. Är det här en kasse eller? Nej. Åh, helvete vilken korv. What's the best hot dog? The hottest of hunt and sausage. Okay, I go for that. Yeah, you want the peppers and onions with that? Yes, please. Rock and roll, here we go. Top four buttons as an option. Va? Fattar ingenting, jaha. Då ska man... Ska man dricks på att de bara lägger upp en korv eller jävlar? Typ ett svenskt dricker man i mitten. Men då jag får. Det här är intressant. Kolla, det är fräscha korvar. Eller fräscha, lite sån här Statoil. Yes sir, yes sir, here we go. Thank you. We got mustard and condiments and napkins right over there. Thank you. Här är världens bästa senap. Det här gula, alltså deras amerikanska senap. Kör bara senap på. Men det är grejer här i. Under. Titta här, kolla här. Peppers and onions with that? Yes, please. That's okay. Oh. How long were you? I've got 15. How old? Ta den här, det här vi gjort förut. Det är bra balja, så det är rejäl. 25 ounces. 25 ounces. Såklart så kommer man inte en aning vad det är. Vi har ju de här... presspassen, så nu ska vi sätta dem här på prov. Om vi håller. Thank you. Alltså det här är fan... Det här är fan guld alltså, man kommer överallt. Man kan gå runt med en bärs och bara går in överallt. Kanske mjölka? Varsågod, han kan ju svenska och grejer. Hallå, Christian. That's about all I know. That's all you need. I forget, yeah. That's all you need. My wife's grandmother, they were from Sweden, Lundin. Aha, Lundin, okay. Yeah. You have a lot of Swedes here though. Ullmark and yeah. Pasta is almost Swedish. Oh, that's right, yeah, yeah. He's almost Swedish. He talks Swedish. Yeah. You're going to claim him as your own. Of course. As long as he scores a lot of goals, he's Swedish. Oh, he's the best. He's got his own pasta out. I think it's Stop and Shop. Is it pasta? Pasta. Yeah, pasta's pasta. Yeah. These guys are from the most popular show in Sweden. Fimpens Resa. The hockey show. And we're going to be on. Look at us. Yeah. You're gonna be new stars in Sweden. So you can't go to Sweden now. They're gonna stop you on the street. Hey, were you on that show? Oh, yeah, hold on. Selfies. Yeah. Jävla trevliga. Alla som jobbar är svintrevliga. Och sen kommer man långt med mig från Sverige och spela dum. Att det här är första gången jag har varit på NHL-match. Då kommer man långt. Hej. Du lugnar ner. Jag är press. How are the goalies looking? Wow. Still got a chance. We'll see. Han måste ju sitta och hoppas på att de blir skadade. Alltså det här är också klassiska. Man tror att perioden är slut, men det är väl en 5 minuter kvar innan. Nu ska vi ut och handla mat. That one? Hot salami? Pepperoni, okay. Oj. Här vill jag visa check in. Maybe I have a Coors Light actually. Of course, can I see an ID please? Vad ska jag lägga på mig? Would you happen to have your passport on you? No. Driver's license only. Det är klart det är ingen hälsoresa att gå på NHL-match. Det blir... Det blir till check. He remembers me from Linfield, the old Colonial Country Club. Remember bumping into him once or twice there. I've been working here for quite a while. And he still remembers that. Says hi to me when he's in.
He's here, I'm sure. Yeah. Det är många som verkar gilla Pebben här. Han får mycket... Det här är inte den första, men första vi på film. Men det var många som har snackat om Pebben. Han är skön. Vi ska vilja intervjua Pebben om han är på plats. Ja, kung du är. Tack. Tja. Hej, hej, hej. Jag ringde till... Man har ju pressplats. Jag ringde Jonte Hellström. Han är också här. Och frågade efter Pebbens nummer. Han skulle skicka det. Kanske vi kan ringa han och få en intervju nu när... Jag vill ju snacka med Pebben nu. Alla älskar han här. Är han på plats så vill vi träffa honom. Man har ju lite kontakter i branschen. Nej, press. Jag behöver inte oroa för det att jag är här inne. Alltså, presspasset är så sjukt bra. Så. Nu har jag fått Pebbens nummer här. Jag ska skicka ett sms till Pebben. Vi får se. Jag har skickat ett sms. Hey guys, we're looking for Pebben. You know, we've seen Pebben. PJ? You're probably in the alumni suite, aren't they? Yeah, because he said come down to the sixth floor. Yeah, it'd be in this corner here. It's on the other side. It's like 646, 647. You know if Fimpin is there with him? I don't know. Oh, he might be. Okay, thanks. You'll find him. Thank you. Det är kul när man kollar på, liksom, du har inte en aning. Fimpen är liksom, här kan jag vara en alumni. Man bara såhär, i Fimpen, han är nog där. Lite ljug från dem tycker jag också. Inte bara för mig, jag ljuger att han skulle vara där, men de ljuger att han kanske är där. Vilket fan är ännu sjukare. Vi håller på att leta efter Sven-Åke Svensson, han är ju med på resan. Han har ju styrt det mesta här. Han är ju scout. Han har varit scout för Boston i över 35 år och tog hit Pebben, Tim Thomas. Ja. Ska se vad han tog hit många guldhjältarna från 11. Vi ska leta efter honom. Kan man gilla. Han biter hans tröja. Han sliter upp Thornton. Sean Thornton. Tjena! Det är inga dåliga platser här. Här är best seats in the house. Pasta, är du som har scoutat honom eller? Nej, det har ju alla gjort. Det är ju teamwork att scouta. Ja, jag menar. Även om jag såg han själv ensam första två månader i Södertälje, du vet. Ja, de firade ju guldlaget från 11. Känner du några där som du känner så här? Fan, jag var ändå med och tog fram några av de här gubbarna. Ja, Tim Thomas ska jag träffa sen här. Ja, ja. Det var din gubbe då? Absolut. Jag håller på att jaga Pebben här. Han är någonstans i huset. Jag har mässat honom. Han har inte svarat än. Det ser man att svara. Ja, här. Han skrev bara så här, gör någonting om man är dyngrak. Jag bara, nej, det är jag också. De har ju haft fest hela dagen, de här gubbarna. Ja. Vi såg ju Pebben på Storbilds-TV:n. Nu jublar de igen. De är på sexan. Jag ska gå ner och se om vi kan hitta honom. Jag visste inte att Nynnet hade spelat i Bruins. Nu har vi hittat Pebbens loge. Vi går inte bara rakt in i logen. Här är förmodligen värsta legenderna, men jag har inte en aning. Också det är ett skämt. Får jag träffa Pebben bara? Oj. Hur fan var du omtyckt här? Jag har inte fattat hur jävla omtyckt du är. Nej, det är jag inte heller. De ljuger, de har mutat hela... Jag ska bara gömma det. Ja, jag har gått och druckit bärs. Nej, ingenting. Nej, inte du, men jag har gjort. Ja, du har gjort. Ja. Men jävla omtyckt det. Man går och frågar dem, vi ska leta efter Pebben och PJ. De bara, det är den bästa snubben. Du som är så otrevlig. Ja, precis. Så det är fan vad du gjort här. Otrevlig i Sverige. Ja, jag är trevlig här, ja. Vad gör ni här? Ni är på alumni. Ja, det var en liten alumni-tillställning. Mysigt. Jävligt trevlig. Hur många år var det här? 12. Ja, då blir man omtyckt alltså. Ja. Vi fick ju se där nere på det där fina skrivet på puck och giveaway. Och, men du var inte med i laget som vann. Nej. Du är lite som jag har varit i Djurgården. Du spelar Djurgården hela livet, men aldrig vunnit. Nej. Ja, men det är lite ju... samma sak. Men drog du hem då och vann med Frölunda? Nej, det var innan. Det var innan? Ja. Så jag var ju hemma lockouten 04-05. Bunden ni slog ut oss i semin. Precis. Du var med ihåg. Laget. Vet du vad det sjuka var? Med mål. Men det sjuka var, hängde inte du avgörande eller någonting mot oss i Frölundaborg? Jag har väldigt svårt att tro det. Jag tror för vi var ju samma spelare, jag nu. Men du spelade i PP då i alla fall. Gjorde jag verkligen det? Klipp inte hans mina PP. Jag kommer i alla fall ihåg vi torskar mot er jävla. Så du förstår det hela min hockeydröm. Ja. Vi hade ett bra lag det året också. Ja, vi hade ett bra lag.
Jag såg det från bänken, så det var grymt kul att se. Men Frölunda Borg... Satt inte vi bredvid varandra mer eller mindre på bänken? Ja, han kom hem på den ändå. Men Frölunda Borg var bland det mäktiga som ja, det var häftigt. Det var grymt häftigt. Det var grym stämning. Det var ju samma i Globen det året var ju också. Ja, det var grym stämning. Men alltså det här var ju... Det ska vi ge er djurgårdare. Stämning. Det kan vi. Det kan vi. Och de här jävla arenan. Det är första gången vi är här. Det är helt sjuka arenan. Ja, det är sjukt. Vi har ju gått säkert 20 000 steg här, gått runt i alla jävla gångar och... Det här, man kommer fan in överallt. Ja. Jänkare gillar ju kameror. Ja! Och sådana här. Ja, ja, ja. Man är hela tiden såhär, man bara, det är lugnt, jag pressar, jag kommer in. De bara, okej. Okay. Ja, hörru, du ska få gå in och fira vidare. Vi hörs, jag ska ta en passion. Tack så fan, jag har köpt en sån här förresten. Finns där nere för 15. Och du betalar 15 för den? Ja, men jag kommer fakturera... Ja, det är klart. Det här tar inte jag. Det var en presspass att ta sig in på Bostons coacherna här. Jag fan, tänk om de kommer, det är pinsamt som fan. Vi drar ut därifrån. Hallå? Presspass. Det är rätt sköna säten nu, men det visste man ju. Så jävla stappig. Man kan typ somna till lite här. Bra tryck. Men vi har ju den här. Vi är osäkra på vad det kan göra. Vi funderar på om man undrar om vi kommer ner hela vägen i Jonkesumman. Alltså var en sån här journalist som står på, man sett på tv när man så här, står med telefonen. Så vi testar att gå ner och vi kan se. Tänk om vi får snacka med McDavid. Jag vet inte vad jag ska säga, men vi går ner och provar. Vi kommer aldrig komma ner, men vi provar. Inte nu, eller inte nu. Nej, det är så pinsamt. Det är så här värsta jävla journalister och allting som är... Alltså, det här är ångest. Filma inte nu. Ta bort den. Fan, lugn. Tack för det. Alla går åt olika håll, det är det. Vi måste gå till... Vi måste fråga någon här. Jag tror vi går det är ingen som frågar någonting. Jag bara går här för bland alla de här är Jonkesrummet. Alltså du, man har tagit en Budweiser innan. Alltså. Nu är vi liksom i deras Jonkesrum typ. Det här är deras Jonkesrum. Det sjuka är att jag inte har någon aning vilka jag går med. Det kan ju bara spela eller någonting, men jag har inte en aning. Nej, det är skruv. Det är skönt att de tror att vi är en Edmonton-grej, för han fistpampar med det borta. Vi står här och väntar bara. Hoppas Janmark kommer det. Det blir as. Kom igen, tack. Good work, Kyle. Men det är as pinsamt. Jag är mitt inne i jobbesrummet här. Alltså, Janmark. Ska jag fråga någon? Jag måste fråga någon. Men vad ska jag fråga? Excuse me, Janmark. Huh? Jan Mark. Där är han ju för fan. Är det du som har mig eller? Va? Är det du som har satt upp mig på media? Ja, nej det är inte. Nej, jag vet inte, för vi mässade dig. Vi mässade dig, men vi såg inte. Vi fick den konstigt mess. Vi fick den här presspass och vi bara, vi går in. Vi kör film och allting. Ja, för en jävla match. Ja, skönt att vinna. Ja. Var det en rolig match eller? Alltså, vi sprang mest i gången alltså. Ja. Och kolla, vi körde lite... Ja, lite... Du jobbar dubbelt. Jag kollade efter det, men jag ser inte så högt upp. Nu vågar man fråga. Jag måste kolla upp det. Jag har en challenge att få han på bild. Bara. Vem? 97-an. 97-an. Jag vågar inte ens säga hans namn. Där. Är han ens borta? Han är väl på media. Jag kan fråga, vad vill du ha? Va? Nej, men bara att vi får filma han. Bara bredvid han. Bara stå bredvid honom. Nej, men stå bredvid honom. Ta en bild. Jag vågar inte. Varför ska jag fråga honom? Fråga Jamie. Annars kan jag fråga.
Du får fråga. Sätt en svensk tv. Nu skulle jag och Mark gå in och fråga om vi fick snacka med McDavid. Han kommer ju såklart ut. Vad ska han komma ut hit för? Om han kommer kommer jag säga hej buddy. Jag kommer inte fråga, men jag kommer bara säga, kan vi ta en bild? And I feel like we've had these types of games during the year, like Winnipeg on the road. Han är rätt svår att vara buddy buddy. Jag slogs ju för några veckor sedan efter han blev tacklad, då blev det lite tajtare. Nej, men jag vågar inte gå in och få. Vi måste ta. Men på vägen, ta han på vägen. Jag tror inte han kommer vilja komma in här nu. Nej. Men om ni håller er... Är vi igången? Ta han när han är på väg ut till bussen. Ja, när de har duschat och fixat. Okej, ja, men det, då säger jag till honom att det står en... Står två svenska. Flinskallig svensk. Fan vad schysst. Ja, vad trist att ni åker, men... Ja. Klart det var stelt där innan, så tur att jag och Mike kom, för det räddade upp allting. De är rätt vana med media, vi bara gick rakt in. Utan att någon frågar en fråga. Det är Jagger all over again. Nu vågar vi inte ta, så vi ska bara vänta på honom. Det här jävla väntandet. Det är vanliga gänger med hänger, men det är Jagger, det är Foppa, det är McDavid. What's up, Connor? Så undrar om man kommer köra kindpuss om han kommer, eller om det blir high five eller... Alltså jag är 46 år och har spelat hockey hela mitt liv. Spelat hockey med många stjärnor. Och ändå står jag här och är nervös som att det ska vara 10 år. Jag sa till honom. Ja, bra. Han har stått och sneglat. Han bara, den där flintskallen. Men jag såg att det kom också. Men vad ska jag säga? Bara, kan vi få en bild från svensk tv? Swedish TV. Du får klippa bort. Jag måste se det på svensk tv. Jag kan se det på YouTube. Det är för B. Jag säger att jag är Dusan och Misevic från SVT. Nu. Nej, här kommer det aldrig gå. Är det han? Så jag vill fan inte säga att det är fel snubbe. Du får sätta mig så jävligt på hålet. Jag kommer inte klara det. Jag stannar inte bara. Ska jag bara stoppa han liksom bara så här? Hej. Yeah, thank you. We just have a picture from Swedish TV. Yeah, absolutely. Yeah. Okay. True story. So who's the best Swede in the team? Not the Ekholm. Who's the best Swede on the team? I don't know. We got some good ones. Akin and Janmark are two huge pieces to our group. Don't say him just because he's there. He's a heck of a player. He's a great player. Glad to have him. Is it okay if we take a picture with us two? Fan, han är ju en snällis. Jag är 46 år. Varför var jag så nervös? Thank you. Men jag fick en selfie. Och det är ändå skönt. Ännu mer finare. Gabby, jag kommer. Jag ska bara ta en bild med här snubbarna. Alltså det är den. Man har stått och väntat på Jagge. Jagge var väl... Det var längre vänta, men det här var ju... Jag vet inte. Jagge var ju faktiskt inte i sin prime förra året. McDavid i sin prime. Det är kul. Sen var lite så här, när jag såg han så här off-ice kändes som fan. Är han så jävla mycket bättre än mig? Ja, yeah, thank you. Hej, Sven-Åke tog i bilen. Ja, det måste man ha en riktig leasing truck. Vad fan, nu kommer vi härifrån. Ska vi skriva upp andra om? Får vi gå in igen då? Ja, det var den matchen. Presspasset tog oss till slut hit. Nu ska vi bara hitta ut ur det här komplexet. Nu har vi alltså kommit in på en jävla presskonferens här. Det är ju... Filmar runt. Vi har ingen presskort. Det var helt medgäng. Kolla vad fan vi gör. Presskonferens med... Ja, nu ska coachen komma in här. Jag är så svettig så att det är...